Och nu ska vi till en dröm som gick i uppfyllelse. Det här tycker jag är rätt häftigt. Ja, hon som fick den här drömmen uppfylld var Judy Robbins från Brownsburg, Indiana, och då är vi i USA. Precis, och på sin 80:e födelsedag så fick hon äntligen hoppa fallskärm som hon har drömt om så mycket. Trots att hennes vänner på vårdboendet tyckte att det var en ganska dålig idé. Judy ska ha sagt till brittiska Daily Record att det var... Ja, titta. Som att få känna på Guds ansikte, det närmaste jag kommer honom innan jag dör. Kolla vad fin. Kolla vad fin hon är. 80 år gammal och så fick hon hoppa tandemhopp. Det är så ljuvligt. Kolla. Oh! Ah, hon är skakig. Hon är skakig. Jag har ju själv hoppat fallskärm en gång, så jag vet ju faktiskt hur det känns. Och det kräver lite mod. Jag har inte vågat ännu, det kommer sen. Ja. Jag har några år på mig.